Jo, förlåt. Jo, förlåt. Jo, det var angående Tina Martinsson. Ja, Tina, ja. Hon som kom tvåa. Jo, henne minns jag. Det är många som vill upp. Ja, men hon var sjuk då. Jättesjuk. 39,6. Du måste ge henne en chans. Tyvärr. Hon var bra, men inte tillräckligt bra. Ja, men du har fel. Jag har näsa för sånt här. Och vem är du egentligen? Jag är hennes manager. Och jag kan den här branschen. Du, managern. Om du kan den här branschen, då borde du veta att man inte bara kommer så här. Tjejen har ju inte ens gjort en demo. Demo? Ja, du kanske inte... Du kanske inte vet vad en demo är för något. Det tycker jag att managern ska ta och lära sig. Trevligt att träffas.